Tjena, här sitter jag i sypen, lite lättare rödsbränd i pannan och nu sitter jag här och försöker få in den här Priscilla ena scenen så, där jag sitter i en silverdräkt och mimar till en italiensk opera. Och jag kan inte italienska, jag kan inte opera. Men jag fick ett tips, alltså det står ju saker här på italienska och det är Gio, Giaro, Berabor. Jag fattar egentligen ingenting. Så nu fick jag ett tips ifrån Edvard af Sillén som är vår regi. Alltså att, för han hade regisserat dragshower i 3 år. Att man skulle skriva ner en låtsastext. Nu har jag kommit så pass långt att jag inte ens kommer på en låtsastext. Det är mer så här: vart i vägen sepri var vi där volare. Kanske inte så lätt att komma ihåg det. Men jag tänkte vi börjar där och så ser vi hur... hur texten blir sen när jag då väl kanske får på svenskt, norskt, svorskt uttal på det. Det låter lite så här så kan du få höra hur det låter. Ja, så det försöker jag göra här på Cypern just nu. Kul va?